Okej, kom igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hallå, 20, hallå, samman. Det är gott att ha kroppskontroll med en stramma magemuskel. Då må du träna lite grann. Och så spiser och dricker rätt. Tina mälker naturligt rik i protein. Tina mälker naturligt rik i protein som bidrar till att styrka och förnya musklerna dina. Smakar gott.